Att det här är Vikens jättefina kör. Och vi sjunger vårsånger och sommarsånger här för er, för att inspirera oss alla innan det är dags för andra talare här. Vi fortsätter med en sång, och det är Bosse Bröjer som sjunger Låt mig skänka dig en melodi, Lasse Berghagens fina sång. Skänka dig en melodi nu i sommars första stund. Det är en låt med sol och blomdoft i, en hyllning till en gröna lund, som ska famna dig
en sommarkväll, den ska viska till dig då, att med oss människor är det si och så, men sommaren kan du lita på, och ska ge dig sol och hav. Det där som inte vintern gav, lyssna när hon spelar på. Lyckliga strängar, hon ska ge dig lärkans driv, färsk potatis kok i din sommarnattens romantik. Blomstrande ängar, när din egen fantasi är slut, dina kängor känns som bly, när det regnar som det aldrig gjort förut, melodin får bli ditt paraply. Låt mig skänka dig en melodi, önskeblomstren de är sju. Här är en önskedröm med sanning i, vi har sommaren framför oss nu. Hon ska ge dig sol och hav, det där som inte vintern gav. Lyssna när hon spelar på, lyckliga strängar. Hon ska ge dig lärkans liv, färsk potatis tog i din sommarnattens romantik. Blomstrande ängar, hon ska ge dig sol och hav. Det där som inte vintern gav, lyssna när hon spelar på. Lyckliga strängar, hon ska ge dig lärkans liv, färsk potatis kok i din sommarnattens romantik. Blomstrande ängar. Hej alla glada uddevallabor som står här i solskenet skulle jag sagt, men det regnar i varje fall inte. Och vi är väldigt glada för här Vikens pensionärsförening här i Uddevalla, i samråd med Hallstens pensionärsförening, har vi gjort den här, så säga, lite ovanliga vårkonserten med tal och så vidare. Och det är så att vi har fått hit Barbro Westerholm ifrån Stockholm, som är mycket engagerad i äldrefrågor. Och hon ska då tala om vissa saker som berör oss, dels här i Uddevalla och dels över hela landet. Så att vi ger Barbro Westerholm en varm applåd när hon nu kommer upp på den här lilla byggda estraden här. Samtidigt som vi ger vår kör och körledare en varm applåd också, för att de har börjat att spela för oss på tid. Vilken referensföreningskör. Och därmed Barbro Westerholm, välkommen hit och överlämna micken till dig. Vi kommer att ha omväxlande musik och omväxlande tal. Tal kommer att ske även av Hugo Nilsson, för detta kommunalråd, och kan väldigt mycket om äldrevården. Själv ska jag säga, prata lite grann om Bohusdistriktet, SPF, och Bohus och SPF här i Uddevalla. Hjärtligt välkommen Barbro, och varsågod. I den här inledningen, för att när man är på torgmöten så ska man inte hålla 45 minuters föreläsningar, så tänkte jag ta upp äldre som resurs och äldre som individer. Alltså den förändring som vi nu alla måste medverka till, från att under 1900-talet har blivit betraktade som någon slags grå grupp som står utanför arbetslivet. Och jag kan säga att när jag vaknade för den här frågan, det var när jag var nybliven förbundsordförande för SPF.
jag fick telefonsamtal från medlemmar som jag hade träffat tidigare i yrkeslivet och som berättade i princip samma historia. Det började med att jag gick i pension för ett år sedan och nu har jag byggt om på landet och tapetserat om i vår permanentbostad och det är välstädat i alla skåp och alla hyllor. Nu är det inte roligt att vara i en livslång semester längre. Har du något jobb åt mig? Och det är klart att jag inte hade något jobb så i en ideell förening så, eller ett ideellt förbund, så är det ju inte så många avlönade poster som finns. Men jag sa att, men har du tänkt på att det kan vara meningsfullt att också arbeta ideellt? Sveriges pensionärsförbund till exempel, det finns hur mycket som helst att göra. Och gå in i föreningarna, hjälpa till, ordna resor, besök, föreläsningar, allt möjligt. Och så finns det Röda Korset och så finns det också andra möjligheter att vara senior, knatte, idrottsledare och så vidare. Och då hörde jag hur, eller såg framför mig hur leendet spreds hos den uppringande. Ja visst, det finns annat att hålla på med också. Men för mig var det då som stod inför den här frågan som vi lever med idag också. Att räcker resurserna, välfärdens resurser för oss när vi blir mycket gamla och vi är i behov av hälso- och sjukvård av ganska omfattande slag och omsorg också. Och då kände jag att ja, men här hindrar vi kanske äldre som vill fortsätta ett tag till i arbetslivet. Och då uppdrog vi åt Helen Olin, dotter till folkpartiledaren Bertil Olin och Inger Rinnman, som var hennes goda vän, att göra en undersökning bland nypensionerade om hur de såg på att lämna arbetslivet. Och då fann vi det som senare undersökningar också har visat, att upp till en tredjedel av äldre vid 65-67 års ålder skulle vilja fortsätta ett tag till i arbetslivet och kanske inte heltid men deltid. Och det har sen lett in i politiken att man börjar nu vakna för att här är en resurs som vi inte använder på allra bästa sätt. Det utreds nu eller kommer att utredas om vi ska ha åldersgränsen 67 år för rätten att vara kvar i arbetslivet. Det handlar inte om en skyldighet utan rätten att stanna kvar längre än till 69 år. Och det vi tyvärr ser här det är att såväl arbetsgivarorganisation som arbetstagarorganisationer applåderar inte det här. Från arbetsgivarsidan så säger man, hur ska vi då bli av med de gamla stötarna som inte fungerar längre i arbetslivet? Ja, jag vet av egen erfarenhet från Socialstyrelsen och också Sveriges pensionärsförbund att det här handlar om ledarskap. Hur man tar upp med medarbetare som har kommit upp i åren. Hur ska vi fortsätta att arbeta tillsammans? Vad ska vi ändra på? Och när ska vi runda av vårt samarbete? Så det här går om bara viljan finns. De fackliga organisationerna, de har bitit sig fast i en konvention från 1982 som slöts i ILO. ILO är ju en trepartsorganisation av arbetstagarorganisationer, arbetsgivare och staten i de olika länderna. Och där slog man 82 fast att vid 65 Då är det dags för pension. Och Sverige är anmält som överträdare av den här konventionen när vi höjde rätten att vara kvar i arbetslivet till 67 år. Ja, vad gör vi nu då? Ja, vi måste visa att äldre är en resurs i arbetslivet och också i det ideella arbetet. För att förändra den syn och myter som finns om äldre människor. I Sverige har vi tyvärr dåligt med forskning om äldre i arbetslivet. Men i Norge, vårt grannland, och i Finland, vårt andra grannland, där har man forskning på gång.
Och som ett exempel kan jag nämna att i Norge så finns då forskning som visar att man på oljeplattformarna där ute i Nordsjön bör behålla en del av den äldre arbetskraften så länge som möjligt. För det är de som är bäst på att klara ut när det krisar där ute, när det håller på att bli riktigt farligt, när det finns stor risk för ordentliga haverier. Då är det de äldre som är bäst på att lösa problemen på ett bra sätt på basen av sin egen livserfarenhet. Och det finns många andra exempel som jag skulle kunna ta upp här på torget från Finland och från Norge. Och det gäller nu att vi relaterar de fynden till vår egen verksamhet i Sverige. Men sen då att gå över till vad äldre gör i övrigt med sin tid. När jag var på SPF så upptäckte vi att det gör sådana här arbetstidsstudier av Statistiska centralbyrån. Det innebär att en panel av människor i åldern 18-64 år under 14 dagar, timme för timme, får skriva ner vad de gör. Ja, natten fick de ta i klump förstås. Men det fanns ingenting om åldersgruppen 65 år och äldre. Och hur det nu var så lyckades det var Margot Ingvardsson på Forum 50 plus och dåvarande ministern Ingela Thalén och så jag då som fick Finansdepartementet att satsa 3 miljoner på att se efter också vad äldre som har lämnat arbetslivet gör med sin tid. Och när SCB skickade ut den här enkäten så fick de ganska dåligt med svar. Och SCB sa då att jaha, de är väl för gamla att fylla i timme för timme vad de gör och de har nog blivit dementa och så. Och då sa vi, ja men ni måste ju fråga om ni har skickat ut det här till varför de inte svarar. Och det unisona svaret blev, inte har vi tid med sånt. Att fylla i timme för timme vad vi gör. Så att sen ställde man upp i alla fall. Och vad blev resultatet? Alltså den här gruppen, 65-84-åringarna, de allra flesta har väldigt välfyllda almanackor. Man är aktiv i pensionärsorganisationer, Röda Korset, man hämtar barnbarn, man är anhörigvårdare, man är knatteidrottsledare, man jobbar som mor- och farföräldrar på skolgårdar och så vidare. Och man håller på med släktforskning och allt möjligt. Det här gav en helt annan bild än vad man förväntade sig. Men det var den bild som vi som drog igång det här trodde nog att vi skulle se. Och jag allra mest med erfarenheterna från Sveriges pensionärsförbund. Och det som, men nu måste vi ju göra den här resursen synlig. Och det jag har gått bet på, jag tycker alltså att de här insatserna bör synas i nationalräkenskaperna precis som avlönat arbete. Det har inte lyckats ännu, men jag vet att det finns länder som tar det med. Bland annat Sydafrika har med på något sätt om vad de här ideella insatserna är värda. Och då gäller det naturligtvis ideellt arbete i olika åldersgrupper, inte bara äldre. Jag tänkte att jag skulle avrunda med också här att säga att vi alla som finns här nu är väldigt viktiga som förebilder att ändra synen på hur det är att lägga år till livet. För vi är faktiskt förebilder. Och dels var det en undersökning som gjordes i Östergötland där man frågade ett antal 80-åringar och äldre om deras liv. Och då beskrev de sina liv för intervjuarna fram till de gick i pension. Det upptäckte man när man jämförde de här intervjuerna. Och det var liv fyllda av problem och vedermöder. Men man var så stolt över. Man hade löst de ekonomiska problem man hade haft. Man hade löst de problem man hade haft med struliga tonåringar. Och på arbetsplatserna och så vidare. Men sen, efter 65, där fanns inga berättelser.
Och då gick intervjuarna tillbaka och frågade, ja men vad gjorde ni sen? Ni har ju levt 20 år till. Och då blev svaret, det är väl inget att berätta om. För då var jag ju bara pensionär. Det är skottpengar på att säga att man är bara pensionär. Man ska vara stolt över det man gör hela livet. Och det, sen kom de här berättelserna som stämde väldigt väl med den här SCB-statistiken som vi hade fått fram. Det här var mycket aktiva personer som hade alla skäl i världen att vara stolta över det som de gjorde. Så vi ska berätta vad vi gör. Och sen ska vi också tänka på fynden i en uppsatstävling som gjordes för några år sedan. Det var 12-åringar som skulle skriva om hur det är att vara äldre. Och då kunde man dela upp vad de skrev i två grupper. Det ena var skildringar av mor- och farföräldrar och andra äldre som klagade över det mesta och var rädda om sina prylar och akta och så vidare. Och så den andra gruppen som karaktäriserades av en uppsats av en flicka som beskrev sin mormor som Pippi Långstrump fast hon är äldre. Och jag vill nog helst själv bli ihågkommen av barnbarn som en Pippi Långstrump fast äldre. Och jag har som förebild Astrid Lindgren som fanns på vår skärgårdsö. Och hur hon mitt i natten var ute med ficklampa i skogen med en svans barnbarn bakom sig och andra barn. Och de letade efter spännande saker bakom stubbar och buskar. Jag är övertygad om att de barna som var med om det där, de är inte rädda för att bli gamla. Bara de kan bli som Astrid Lindgren när hon smög i skogen. Ja, vi tackar Barbro för hennes första anförande. Jättemycket. Och nu är det körens tur här. Gamla kommunalråd här, Hugo Nilsson, han ska säga några ord om Uddevalla. Ja, jag är då ordförande i SPF Hapsten. Och vi är ju tre avdelningar i Uddevalla. Det är SPF Viken som Stig är ordförande i.
Och sen vet jag inte om det är någon representant från SPF i Chile. Men jag ser en hel del av mitt styrelsefolk här ifrån SPF avsted. Jag ska bara kort säga, eftersom tiden rullar undan fort, att det är med glädje som man får lov att delta i arbetet när det gäller äldre. Och jag kan säga, i anslutning till Barbros anförande, så har vi en punkt liggande på kommunala pensionärsrådet som gäller värdegrunden av äldre. Vi har under de resor som vi har gjort landet runt upptäckt att värderingen utav äldre, den varierar ifrån olik från kommun till kommun. Och det är ju så att kommunerna har ju ansvaret för äldreomsorgen. Och här i Uddevalla ska det då gå igång en utredning om just värdegrunden för äldre. Hur värderar man en äldre människa? I övrigt så de frågor vi håller på med nu, det är ju då boendet. Och det är naturligtvis också budgetfrågor, bemanningar och så vidare. Jag kan avslutningsvis säga att i kommunala pensionärsrådet så är vi i den lyckliga belägenheten att samtliga pensionärsorganisationer, om ett antal av de stora ramfrågorna, så är vi överens om att de är viktiga för äldrekollektivet. Jag tror, Stig, att jag slutar där och lämnar över. Hugo, vi tackar dig för de här värdefulla orden, och det är sant som Hugo säger. Vi jobbar i en kompakt enig grupp inom KPR, och det är med glädje vi jobbar vidare med 2011s frågor. Barbro, välkommen igen, och nästa ämne, varsågod Barbro. Ja, nu pratade jag också med journalisten, så jag hörde inte riktigt vad Hugo sa. Men jag hörde det här med KPR, kommunala pensionärsråd. Och då vill jag bara säga helt kort, jobba på, skapa opinion. Är man så, som jag, politiker när det gäller äldrefrågor, så ska det erkännas att det är ganska ensamt ibland. Det är inte så där jättemånga som arbetar specifikt med de frågorna. Det handlar mycket om det är miljö och det är skatter och finans och infrastruktur och sånt som tilldrar sig stort intresse. Och vi har vargar och det är allt möjligt. Och ska man då höras och synas i äldrepolitiken, då måste man ha en kör i form av av pensionärsorganisationerna som liksom supportrar. Och jag vill lyfta fram en fråga här där arbetet har varit väldigt, väldigt viktigt, och det har handlat om äldres boende. Där jag har haft förmånen att leda en utredning just om äldreboenden, och dess resultat bygger på det boendeprogram som äldre, som SPF tog fram till kongressen i Visby 2005. Och alltså rubriken här som lyser fram, det är äldre är individer. De flesta vill bo kvar hemma in till livets sista dag. Men en del finner, när man blir mycket gammal, man är fysiskt, psykiskt egentligen i god form, men man orkar inte ta sig ner eller upp för trapporna i trevåningshuset utan hiss. Man har svårt att få upp ytterdörren, och man kanske ser lite sådär, så att det är svårt att röra sig ute i samhället. Och man blir väldigt isolerad och ensam. Och man sitter där och väntar på matlådan som är näringsriktig men inte särskilt spännande att äta. Och då vill man flytta till något där man kan bo tillsammans med andra och ha lite kul tillsammans. Och det här var då på ett SPF-möte i Lund, då en av deltagarna klev upp i talarstolen. Det var en sån där dag då vi skulle spåna kring vad ska vi jobba med äldrepolitiskt. Och så tittade han ut över oss och sa, om några år sitter vi alla i fängelse. Då har hemmets borg förvandlats till ett fängelse.
Och det var just den här situationen som jag nyss beskrev. Och det är då vi går till biståndshandläggaren och frågar, finns det något dit jag kan flytta och ha lite trevligt tillsammans med andra? Och då får jag svaret, nej, du är inte så sjuk att du kan flytta till särskilt boende. Du kan få några hemtjänsttimmar till. Men det var ju inte det som vederbörande behövde. Och nu har vi alltså beslut i riksdagen om detta med trygghetsboende som börjar byggas runt om i landet. Men det är lite ojämnt, det är lite si och så med intresset i kommunerna. Och jag har inte läst på riktigt hur det ser ut här. Men där man bygger så finner man att de som flyttar dit jämfört med de som blir kvar hemma, så att säga mot sin vilja. De som flyttar är friskare högre upp i åldrarna. Sannolikt beroende på att man har fått igen ett socialt nätverk man håller igång. Så det här är någonting som vi måste gå vidare och stimulera kommunerna till att bygga. Det vi också måste göra, och det gäller de särskilda boendena, det är att idag, det är på de flesta ställen god hygien, det är näringsriktig mat. Men på allt för många ställen så är det trista måltider, och det hjälper ju inte om den näringsriktiga maten inte hamnar i magen. Då blir man då underförsörjd med näring och föda. Utan där måste man skapa en bra måltidsmiljö. Och då har man gjort på tre stiftelser i Göteborg. Det började med att den som var ansvarig i köket, kocken, skulle pensioneras. Och så rekryterade man en stjärnkock från en av Göteborgs stjärnkrogar. Och han förde in en helt ny stämning i köket. Där man hade ju lagat rutinmässigt inte dålig mat än så. Han lät personalen prya på Göteborgs stjärnkrogar för att de skulle känna stämningen i ett restaurangkök där man gör allt för att gästerna ska komma tillbaka. Han tog fram nya maträtter. Det var närproducerade råvaror. Det resulterade så småningom i en kokbok, Mat man minns. Recepten är för 100 personer men kan divideras ner naturligtvis till 10 och 4 om man så vill. All mat serveras nu som på restaurang på det här boendet. Och med namn, det är då Kalles strömmingslåda eller vad det heter, och presenteras med ingredienser, serveras vid bordet. Man får sitta och äta så länge man behöver, för alla äter inte lika fort. Näringsdryckerna som man köpte tidigare, 12 kronor portionen för de som var i dåligt näringstillstånd, har nu ersatts med välsmakande efterrätter för 3 kronor portionen. Så han håller sig inom de 82 kronor som kommunen, i varje fall för något år sedan, avsatte för måltiderna dygnet runt här. Tre stiftelser har också någonting annat som är väldigt bra. De har kinesiska höns på innergården. Och det här är väldigt sällskapssjuka höns. De lägger också väldigt många ägg. Och det har gjort till att äldre som tidigare inte har velat gå ut, men barnen har ju sagt att pappa eller mamma måste få gå ut varje dag i veckan. Det får ju kor göra på sommaren och så. Och så säger personalen, ja men din pappa eller mamma vill inte gå ut och vi kan inte tvinga. Nu går man ut för man vill träffa hönsen. Och det här med djur i de här boendena, det är något som kommer in nu över hela Sverige. Det handlar om certifierade hundar. Hundar ska nämligen gå utbildning för att kunna orka och klara att arbeta i äldreboendena. Jag mötte sådana här certifierade hundar i Ockelbo, som alla numera vet var det ligger. Men hundar behöver reglerad arbetstid. Katter däremot är individualister och de umgås med människor bara när de vill. Och sen så finns det ju andra djur också. Och det här med allergier och så, det säger personalen i boenden där det finns djur. Trassla inte till det med några regler för oss. Det här löser vi på ett bra sätt alldeles själva. Så att det här med innehåll i vardagen,
vare sig man bor hemma eller man bor i ett särskilt boende. Jätteviktigt och någonting som vi måste jobba tillsammans med att få till stånd överallt. Nu lämnar jag över till någon annan. Ja, Barbro, det är ju jätteintressant detta med maten, för den matproblematiken har vi jobbat med inom KPR. Vi har haft ett matråd här i Uddevalla som har gjort att de äldre får lite bättre mat, men det är mycket att göra. Vi ligger långt efter och tänkte ta det i mitt anförande lite längre framöver. Men Karina, vi vill höra kören igen. Någonting trevligt. Ni tar er ett tåg. Låt oss höra det. Okej. Okay. Det här trevliga, Barbro, du har någonting nytt på hjärtat här som är väldigt, väldigt viktigt för alla människor som har någon typ av mediciner. Och låt oss få en utveckling av detta. Ja, det här med läkemedelsbehandling för äldre. Vi har sedan vi fick statistik på området över receptförskrivningen till olika åldersgrupper 1975 sett att äldre använder eller köper ut mer och mer läkemedel och också i olämpliga kombinationer och med dosering som inte stämmer med äldres biologi. Och mellan 15-20% på akuten av äldre som söker på akuten söker därför att det handlar om då läkemedelskomplikationer. Och hur gör man någonting då åt det här? Ja, vi har strävat med utbildningen av läkarna och att ge dem tillbaka listor över läkemedelsförskrivningar och så. Men det har inte haft någon riktigt nämnvärd effekt. Och då i SPFF och sen har också PRO hakat på så kom ju tanken att konsumenterna kanske är den viktigaste gruppen som det handlar om när det gäller att se till att det blir rätt. Och det är därför som SPF startade seminarier för medlemmar och med råd om vad man ska fråga sin doktor om när man är på vårdcentralen eller var man nu söker, för att doktorn då genom frågorna ska tänka till. Kan, alltså andra kollegor har skrivit ut det och det och detta och det jag tänker ordinera det kanske inte stämmer med detta och så vidare. Och det här har
haft ökande framgång. Att äldre människor själva har bra kunskaper om vad man ska tänka på som äldre när man använder läkemedel. Och det som ni har här, det är då mina mediciner. Där man kan skriva upp vad det är som man får och vilka sjukdomar man har. Och visst säger ni, ja men det här finns väl i datorerna. Jo, men de listor som man får ut, det är ju utöver utköp. Vad är det som vederbörande egentligen använder? Och sjukdomarna finns inte med här. Så därför är det här lilla enkla bladet väldigt bra att ha med till doktorn. Att man har vilka sjukdomar det handlar om, preparat, dosering och om man är allergisk mot någonting. Men SPF och PRO gör någonting ytterligare som de också har varit i riksdagen och presenterat. Och det är den utbildning man gör av sina medlemmar att ställa vassa frågor till sin doktor. Och en sån vass fråga är: jaha doktorn, det här preparatet som du skriver ut åt mig, är det testat på äldre människor? Många läkemedel är nämligen inte testade på äldre människor och vi vet inte riktigt effekterna av behandlingen. För att få doktorn att tänka till, ska jag skriva ut det här blodfettsänkande medlet till Carl som är 90 år? Där man väntar sig effekterna kanske 20 år framåt i tiden. Det kanske inte är så viktigt när man är 90 år att äta ett läkemedel som man ser glädjen av många år framåt. Men man har också utbildning av medlemmarna i KPR och LPR att till ansvariga politiker eller tjänstemän i de här sammanhangen ställa vassa frågor kring läkemedel och läkemedelsanvändning. Och det här är ett 4-årigt projekt och det ska bli väldigt spännande att se var det landar. Jag tror återigen på pensionärsorganisationernas lobby effekt, opinionsbildande effekt. Det andra jag vill ta upp, det är det här motion på recept. För det är faktiskt så att allt behöver ju inte läkemedelsbehandlat, men mycket kan man vinna genom regelbunden motion och att få tillgång till regelbunden motion. Och i måndags var jag faktiskt på en konferens i Bryssel som handlade om just detta. Och kunde jag vara lite stolt över att vi har det här motion på recept, att det kan koordineras av doktorerna. Men det fråga jag gick bet på, det är hur ofta använder då läkarna den här möjligheten att förskriva att gå ut och gå 30 minuter om dagen eller gå till ett gym där man har äldre gymnastik eller någonting annat. Så att jag har faktiskt i veckan skrivit en fråga till riksdagens utredningstjänst som är en fantastisk resurs för oss i riksdagen. Man kan fråga om det mesta och sen gör de en utredning. Så nu har jag bett dem att ta reda på i vilken utsträckning använder läkarna den här möjligheten att få motion utskriven på recept. Och i vilken omfattning stimuleras nu kommuner och landsting att ordna med att fysisk träning av äldre. Och det här kan göras på ett väldigt enkelt sätt. I Stora Vika utanför Stockholm, där har kommunen ordnat promenader för äldre mellan 5 och 6 på dagarna. Det vill säga när det är så mycket människor ute som möjligt. Det är mycket roligare att gå ut och se mycket folk än att ut och vandra på en tid när det är ganska ödsligt. Och det här har visat sig ha en väldigt positiv effekt. Sociala nätverk har bildats. Man går till varandra före promenaden och dricker kaffe eller te eller vad man nu tar. Eller också äter man middag hos varandra efter promenaden. Och det här kostar ju nästan ingenting för kommunen. Det handlar om någon som kör igång det, att någon ser till att det fortsätter. Och det här gör man 4 dagar i veckan i Stora Vika. Men som sagt, det här mötet i måndags visar att det växer en insikt i EU-länderna nu att allt behöver inte behandlas med läkemedel. Utan man kan göra mycket med motion också när det gäller lindrigare depressioner, nedstämdhets,
perioder för äldre människor. Så, det var de två jag ville kommentera nu. Tack Barbro, jättetrevligt detta. Motion har vi inom SPF Viken. Och det är någonting som är ett väldigt bra läkemedel. Att man ute går varje dag, det ger faktiskt mycket mer än en annan medicin. Och har en fungerande funktion för både hjärta och allting övrigt. Ja, Karina, jag vill att du framträder med någonting trevligt igen innan jag tar ordet igen. Varsågod. För mig att säga några ord om vårt så att säga program inom SPF distriktet. Ni vet att distriktet består av en massa utav olika föreningar här i Bohuslän, och vi har alltså en distriktsstyrelse som jobbar med olika kommittéer, och det är väldigt viktigt. Vi har marknadskommitté, vi har en kulturkommitté som ordnar sånger, där vi var nere i Ljungskile för en vecka sedan. Och vi har en kommitté som jobbar med idrott och den aktiviteten också. Och det är väldigt bra att vi kan samordna detta, för det är ju många olika distrikt som kommer in i bilden. Och vi jobbar alltså med att utöka våra medlemsantal i SPF totalt i Bohuslän. Man kan prata mycket om detta, men det förekommer ett aktivt jobb inom Bohusdistriktet. Och precis som det gör inom vår förening här i Uddevalla och likaså i Havsten. Vi försöker att knyta nya medlemmar för att vi så att säga måste utöka vår verksamhet. Det är ju så att folk blir äldre och vi måste ha in nya. Och vårt stora problem det är väl att få in 40-talisterna i SPF. Viken, men vi hoppas på att de arrangemangerna som vi gör och ska göra kommer att visa ett sånt intresse så att vi får med folk som är 40-talister. Ni vet ju själva att det är, man känner sig ganska ung, och det är klart att man blir gammal, och då är det bra att ha en förening att vara så att säga tillhöra och få på så sätt en gemenskap även den dag när man har tappat någon av sina anhöriga. Det är ju så också att SPF Viken är ju engagerad i det här KPR, och det är ju det som jag själv är aktiv, och som Barbro var inne på här med maten och detta. Och den är ju inte speciellt trevlig kan man säga, att sitta ensam och få den här matlådan till sig. Den ska ju då värmas till 72 grader. Och det är ju inte dåligt om man kan få den 72 grader exakt, va. Det finns också människor som får sina 7 lådor på måndag, och de äter upp dem allt upp på en gång.
Då kan man fråga sig, vad har de under resten av dagarna? Och det visar sig sedan då när de människorna som blir så att säga undernärda. För det är så att de här matlådorna, de är väldigt kalorifattiga, skulle jag vilja påstå. För att jag själv testat de här lådorna. Jag tog hem 5 stycken. Jag åt 2 utav dem och 3 gick till hunden. Jag skrev också brev till kommunalråden om vad jag tyckte om de här matlådorna. Och jag har inte fått något svar på det. Och jag förstår varför. Så att det finns mycket att göra när det gäller just maten. Och vi har, inom matrådet i KPR har gjort en del förändringar som gjort att det har blivit bättre. Men ideligen så har vi problem med detta. Vi får alltså det här ständiga kravet att potatisen är dålig. Och det är klart att det är ett problem, va? Men problemet är till för att lösas. Vi kan åka till månen, men det finns lösningar på potatisen med, tror jag. Vi kan väl göra som de gjort i Tanum. De fick ju mat ifrån Sala. Det la de ner den biten. De tillverkar nu färsk mat till sina pensionärer som de kör ut. Vi har likadant Borust och vi har likadant i Trollhättan. Och det håller vi på att jobba med inne på PR. Att få det att våra pensionärer som bor hemma i hemtjänsten eller i egen regi. Att de ska också få tillaga mat. Därför ställer man sig frågan nu till regionens syn på detta med sjukhuserna. De nu ska införa ett stort kök för samtliga sjukhus i västra Sverige. Ja, det kan man fråga sig hur det ska bli med det. När små talumskommuner lägger ner detta, ja då går sjukhusen in och ska centralisera till ett jättekök, va? Och då förstår ni vad det blir utav detta. Man funderar ibland på hur politiker tänker. Och det är ju inte min sak att bedöma detta, men man blir ju lite konfunderad över deras sätt att hantera de här frågorna. För det är ju så att vi ska må väl. Det är ju det som är så att säga den grundläggande faktorn här för oss som bor i Uddevalla eller i närområdet eller i Sverige. Jag förfäktar ju detta att färsk mat, det är ju det som är det grundläggande med lite grönsaker till, som gör att vi mår bra. Man har ju alltså en annan sak som man måste ta hänsyn till, och det är ju detta här. När man sitter ensam hemma och man får en låda framför sig. Gud vad roligt detta är. Det är helt fantastiskt trevligt. Ja, det är också en grundläggande sak att tänka på. Och detta som Barbro var inne på också här med fängelser. Jag vill inte kommentera det. Men de har det väldigt bra på fängelserna. Ja, jag vet inte vad jag ska kommentera detta mer med. Men sen är det detta med bostäder också. Vi här inom KPR, vi vill ju så säga att det ska byggas mer bostäder för våra vårdtagare. De bor ju, många bor ju hemma nu, va? Och ja, man kan väl säga det att slutsatsen utav det hela är väl så att den här bedömningen som görs utav sociala, den är ju ganska hård idag. Kan man resa sig upp och säga sitt namn och så vidare, ja, det är inga problem, då får man vara hemma. Vi har märkt också det att vårdtimmarna har ökat med katastrofala siffror och katastrofala summor i våran budget inom social- och socialnämnden. Så det är alltså många problem som måste lösas. Och det var som Hugo var inne på här också, att vi måste få mer bostäder. Och vår vision som vi har lagt nu, va, den ligger ju på många, många mer bostäder. För vi får nämligen en total ökning här om cirka 15 år. Det är jag som står här. Som kanske behöver vård då. Det kanske behöver nu med förresten. Men det är så att vi måste se till så att vi har den planeringen framme när detta verkligen gäller. Och det har vi inte idag alltså, va. Vi ligger efter. Vi kan ta exempelvis förra året på sommaren. Då hände det så att folk var väldigt friska. Vi hade folk som låg inne på sjukhuserna. Och de skulle hem då till ett vårdinrättning. Till ett vårdhem. Det fanns inga platser. Motiveringen var, jaha, det hade inte dött tillräckligt med folk. Så vi fick liksom inhysa dem på sjukhuset med en kostnad på 3502 kronor per dygn. Det är helt fel, va? Det handlar ju fel i våran budget. Det handlar fel när det gäller så att säga den totala biten på att se hur tryggheten ska vara hos våra äldre. För tryggheten, den kommer ändå åt sidan när det gäller just den här biten. När det gäller alltså hem och vården efter man har gjort någonting på lasarettet.
Det är någonting som vi också nu kommer att ta upp här inom KPR. För vi vill nämligen att det ska vara fler dagar på hotell, eller på sjukhuset, för att den som har varit på vården ska ha lite mer tid att hämta sig efter operationen eller efter det som har hänt på sjukhuset. Det kommer vi att jobba framöver med väldigt mycket. Ja, mina vänner, nu är klockan 1 och det var sagt till klockan 1. Och därmed så vill jag tacka er för att ni har lyssnat här, och jag vill tacka Barbro, jag vill tacka dig för att du var vänligt att komma hit till oss i Uddevalla och hålla detta anförandet. Och jag vet ju att du åker tåg och så vidare, så varför inte då en bok som är gjord utav vi har våra duktiga kockar här nere på de vita båtarna som du kan se rätt ner här. Detta är en bok som de har tillverkat, och jag hoppas att du får glädje utav denna och göra detta, så att säga, en åminnelse av denna dagen här på Uddevalla torg med våra underbara människor som vi har här. Så ett hjärtligt tack, Barbro, och vi ger Barbro en varm applåd för hennes deltagande här. Jag vill också tacka vår körledare Karina med en blomsterbukett, för att du är så kreativ och du gör kören så ungdomlig. Vi är alla snart 40 år, tack vare dig. Så kör vidare, tack ska du ha. Då slutar vi med en sång, ja. Och varsågod Karina, och ett hjärtligt tack för att ni kom hit och lyssnade på oss, SPF Viken och SPF Hasten. Och ett hjärtligt tack till också Hugo för att du kom hit. Okej, tack ska ni ha, och det är så här också att efter nu så går vi upp till lotsen, och där kan man fika, dricka kaffe, och Barbro kommer att svara på frågor om ni vill ha några sådana. Och ja, ett samkvämmen fortsätter. Så ett hjärtligt tack ska ni ha för idag. Hej!